Oavsett vad du behöver hjälp med tar vi på Kry hand om dig. Direkt i telefonen inom några minuter eller på en av våra nya vårdcentraler inom 24 timmar. Välj Kry som din vårdcentral, antingen genom att ladda ner vår app eller direkt på kry.se och få smidig, god och nära vård. Kry hjälper dig med dig.